Tjena Jakob! Mattias Biersch med lagkapten i Blåvitt. Jag fick höra på omvägar att du är ett stort Blåvitt-fan och det uppskattar vi. Och vi i Blåvitt uppskattar ditt jobb i JVM. Väldigt bra jobbat, synd att det inte hela vägen. Men det kommer väl nya chanser förmodligen. Vi vill egentligen bara tacka för ditt supporterskap och ge dig en stående inbjudan till, till Gamla Ullevi och Kamratgården också om du känner för att komma upp och se hur vi gör det. Hur vi jobbar för, för att nå våra framgångar. Så du är hjärtligt välkommen och ha det gött!